Stellan har väl egentligen inte jobbat så särskilt mycket, för han låg lågt redan från början i sin energianvändning, och då är det ju svårt att hitta nya vägar. Dessutom så använder han ju flis för mycket varmvatten. Och det gör det till exempel, han har inte sin värmeåtervinning på mjölktanken inkopplad, och det är svårt att motivera att koppla in den heller när flisen är så pass billig som den är. Det han däremot har gjort, det är ju det att han har väl fått några tankeställare, och det här med att ventilationen är på sommartid när djuren är ute på bete, för de är ute på bete dag och natt. Det har han då inte reflekterat över tidigare, utan han stänger av ventilationen två och en halv månad sommartid, och då spar han i storleksordningen 1000 kWh på ett år uppskattningsvis. Och det är inga stora vinster, men det är ändå en ganska stor vinst från en redan låg nivå. Hos Anders har det ju hänt väldigt mycket sedan jag var där. Jag var ju där redan 2011. Då fanns inte den här flisanläggningen i drift. Det fanns ingen förkylning på mjölken som var inkopplad. Han hade kanske inte reflekterat och funderat så mycket över sin energianvändning. Idag så vet vi ju att han har ju sänkt sin elanvändning ganska rejält. I och för sig bytt ut den då mot värme från flis istället. Men förkylning av mjölken är ju inkopplad, och den spar ju ett antal tusen kilowatt. Sen har han nog också fått, som de andra, energin i tankarna. Gösta, han har haft det här med energitänket ganska långt, under lång tid. Och när jag gjorde energigenomgången här för ett år sedan, så finns det ju redan installerat LED-belysning, det är rörelsedetektorer. Man har liksom försökt att dra ner på elanvändningen så långt det är möjligt. Det finns till exempel kontrolllampor här som lyser i stallet när lyset är på logen. Det är som Gösta sa, att det kan gå en vecka innan jag uppmärksammar att det faktiskt är tänt på logen. Nu ser han ju det direkt i och med att han har satt in en liten kontrolllampa. Så han har liksom koll på läget.